Hej, välkommen till en ny video. Idag ska vi köra lite skum grej här. Idag ska vi köra som liksom Roblox CSGO kan man säga. Jag håller på att testa lite spel bara. Sen såg jag det här. Ja. Pengar har min gubbe. Och fråga inte vad det så låter i bakgrunden. Okej, så det, där visste man som mellan kniv. Åh, bo! Jag kastade den för nära. Oh shit, så där ja. Fire in the hole. Jag lägger ruschen. Man kan se till att springer och spelas. Har jag märkt. Jag får fortfarande plantera bomben. Fan, kan jag inte passera här nu? Jag har 10 000, okej. Är det perfekt? Pistoladas. Det här är min vanliga CSGO loadout och den är bajs. Bra. Den är rövbra kan jag säga. Fick jag den. Vem var det som kastade den där? Perfekt. Jag går med. Let's go, mannen! Okej, jag har bomben. SMG, jag ska ta någon bra SMG där. Pistoler. Granadas. Hur många på mitt team har dött egentligen? Åh nej! Abbo! Men jag fick med mig kniven! Rövhål också! Insåg inte! Okej, SMG. Perfekt.
Grenadas. Vad fan fick jag kasta den? Vem fick mig? Han var inte så nära mig. Jag tror inte att han fick mig. Jag tror han typ använde vål exempelvis. FBI. Ja, jag köpte 5 items. Vad har vi här? Ska se. Slow them up. Köper faktiskt den där. Perfekt. Jag har någon som har dött. Hej mannen. No! Fick han. Peter fick han. Alla på vårt lag dog. Han bussade en nålspän. Åh nej. Oj, jag fick dem tror jag. Jag fick en grej tror jag. Han lämnade tror jag. Alltså fan. Kom igen nu boys. Nu ska vi ta det här. Move out. Jag kan köpa flaggranater. Bro will need to go B. Cover me. Bomben har blivit planterad. Jag får hoppa i vatten för. Klarar han det? Klarar vi det rättare sagt? Perfekt. Fick han. Åh, vi klarar det. Vi klarar det. Åh. Perfa. Eller vi sparar. Hostiles, weapons here. Jag har inte så mycket pengar. FBI! Alla finns där! Abo! De skjuter som en åt skogen. Jag måste dra nu. Mitt jobb nu är att dra. Vart har vi bombaren då? Vart är personen med bomben? Vi vann! Det var ju inte så nära likt. Okej, vad har jag för vapen? Move out.
Frågan är om vi ska göra en Q&A på det här någon dag. Nej, jag köper hela gear. No. Nej, asså, rövhål. Okej, han är 32. Nej, nu ska vi vinna den här rundan. Gear. Nej. Fast jag tar hellre den. Så kör jag på de här. Det är alltid fel. Helvete! No! Bro needs a trip. No, bro is tripping. No, fuck! No! Insåg inte ens. De vann. All clear. Weapons here! Vem har... Nå! Frågan är om man ska byta lag. Varför är det här nu? F11. F11 vill jag trycka. Jag måste ju så här. Jag sätter på 120. Blow them up. Jag kommer kasta den. Det är sådär. Sen slänger man den. Mannen, det är bara jag och två till. Kom igen nu. Nu kör vi. Okej, var väldigt tyst. Det var jävligt tyst faktiskt. Det är bara en av dem som lever. Nej, jag gjorde kropp in i vattnet. Precis när jag skulle. Ja, vad fan. Jag ska se. Fire!
Fan vart jag attackerad därifrån. Wallhacks, deluxe. Grabbar, vad fan? Men vad, grabbar var där borta? Och jag var liksom här. Då använder man ändå wallhacks. Fuck, jag måste låta bara köpa. Handla i butikern. Vi vet att en av dem använder wallhacks. Usch, ligger man i Glock där. Iff, äckel. Okej, det är en mot två. En mot tre menar jag. Det är en av oss då. Vart är en av våra? Där. De kommer säkert där nu, tror jag. Dubbla berättas. Man tänder eld på oss. Kommer både framifrån och bakifrån. Let's go boys! Killa tusken nu!
var tillbaka. Let's go, mannen. Let's go. Så, jag ska till idag den fredag den 2024 08 09. Ska jag till fucking Liseberg bara. Eller jag ska åka till Göteborg idag, men Liseberg blir imorgon. Kanelbullar också. Kukbullar också. Okej. Okej, klarar de där, klarar de där. Och det är 3 mot 2, det är 4 mot 3. Klarar de det? Follow me. Frågan är om man bara kan stå här hela tiden. Jag har 6000. Det är inte att de tycker att det låter lite mycket, men asså, no. Vad fan är det här? För jävla hisschakt. Kan de inte bara elim och så dörra här? Jaha, vad är det därför? För att det är en jävla gång här. Okej, kom igen nu. Jag får se en kyckling här. Ja, det är 3 av oss kvar. Gulkau. Counter terrorist win. Good luck. Grenade. Den är på kasta. Nu ska den kasta den här. Det är bara jag kvar. Det är bara fucking jag kvar. Vart är bomben ens? Vart är bombjäveln?
Move out. Opening fire. Hej, men det känns som att det var allt för den här videon. Därför ni kollar så syns vi i nästa video. Hej då!